Ja, jag kände att jag hade fått nog av att se många offentliga personer, en del i kollegor, vänner och bekanta som utsätts för näthat. Syns man på den offentliga scenen så får man skylla sig själv. Det är inte alls så, tycker jag. Och vi har nu valt att bjuda in en rad personer som syns på den offentliga scenen för att få höra hur det känns och hur det har påverkat dem att utsättas för detta hat. Här ser ni många av dem som har varit här och kommer. Idag så är Robert Aschberg här som jagar näthatare i sitt program Trolljägarna. Ni ska få träffa honom alldeles strax. Och dessutom har jag bjudit in Saga Skott, 25 år gammal, som har varit med i Paradise Hotel. Och det blev ett högt pris som hon fick betala. 30-40 dödshot har hon fått. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, 30-40 dödshot, det låter ju inte klokt egentligen. Nej. Hur känns det? Det känns inte alls bra. Gör det inte. Det är fruktansvärt och ja, jag vet inte varför folk skriver så. Du var ju en av de karaktärer, kan man säga, i Paradise Hotel som gjorde ungefär som killarna gjorde. Du tog för dig och du levde liksom ut både när det gällde sex och hur du var och hur du liksom betedde dig. Mm. Jag tycker att det ska inte vara någon större skillnad på mannen och kvinnan i vilka val man tar och vad man gör och vilka konsekvenser det får. Utan jag tycker att alla ska få ha lika rättigheter och jag tycker inte att jag ska få ta mer skit än någon annan. Vad hände då när du hade varit med i de här programmen? Började det komma ganska direkt? Under programmets gång så successivt efter kanske olika händelser i programmet så dök de här upp personerna då som hade åsikter kring vad jag var och liksom hur jag betedde mig. Och till en viss del så kan jag köpa att det kommer, vad ska man säga, snackisar om vad man gör i programmet. Och det gör det ju kring det där programmet. Mm. Det är ju så. Men jag tycker att det har gått över gränsen på flera olika sätt. Och det har varit väldigt mycket. Du har en lapp, för vi tryckte ut några av de där hoten. Kan du läsa några av de där som du fick som är allvarliga? Ja. En långsam men framförallt plågsam död är det minsta du förtjänar, din fruktansvärt billiga fitta. Jag hatar såna äckliga, empatilösa parasiter som dig över hela världen. Mm. Hur känns det att få det? För det är dödshot och det är hot mot din familj. Ja. Det har varit Jag tycker att önska någon livet för att man gör ett val i tv som ändå handlar om ett spel. Det finns inte. Det är så långt ifrån mig. Så jag förstår inte det. Jag har väldigt svårt att förstå varför det ens händer. Och att liksom skriva på det sättet om mig och min familj till exempel. Min familj har också fått hot att min mamma då ska vara till exempel en hora. Eller att liksom, de vill söka upp oss och att de vill sätta ett skott i min panna. Det är obehagligt att veta att människor kan tänka så ens. Har du blivit rädd och tänkt att jag kanske möter någon av de här personerna? Ja, det är klart att jag har tänkt att bakom det här privata kontot på Instagram, oftast är de privata för att de är fega liksom. De vågar inte visa vem de är och vad de står för egentligen. Så att de sitter bakom ett privat konto och skriver då. Och jag har ingen aning om vart den här personen kommer ifrån. Och den kan stå framför mig, den kan stå bredvid mig i matkön, jag vet inte. Mm. Jag vet inte vem det är och folk är faktiskt sjuka och kapabla till att göra extrema saker. Vad har du känt? Har du det här att du känner rädd när du går ut? Har du ändrat ditt beteende på något sätt efter det här? Förut så kunde jag ju lätt gå ut och på krogen till exempel med mina vänner och tycka att det är en jätterolig grej och så. Eller gå ut och gå själv på kvällen och bara sätta i headsetet liksom. Men det gör jag inte längre. För att du kan känna att det kan vara någon av dem där ute? Ja, jag tycker det är jätteobehagligt. Vad har det här gjort med dig? För det människor inte fattar kanske är att det här känns. Du ser rätt kaxig ut i den här. Nej, det är klart. Ja. I Paradise Hotel och man kanske tror att du klarar av det här. Mm. Jag är en stark person, det är jag. Det skulle jag lätt säga om mig själv. Men jag tycker att folk förstår inte innebörden i att hota på det sättet. Och det är klart att det bryter ner en om det blir personliga påhopp. Och min familj, alltså familjen är det bästa i mitt liv. Liksom. Och
jag vill inte att någonting ska hända dem. Mm. Så att det är klart du, det här, att, ja. En del av det du har läst upp, vi ska också prata med Robert Aschberg sen, som ju har jagat fram några av de här i ljuset. Och det har visat sig vara kanske en helt, ja, mycket yngre person än vad man skulle kunna tro. Vi kan återkomma till det, men det är ju hot som är brottsliga, att hota någon på det där sättet till livet. Har du polisanmält här? Jag har polisanmält mycket från Instagram, har jag gjort. Men det har tyvärr lagts ner. Har du pratat med polisen då och frågat varför? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Jag fick bara hem ett brev och ja, det här var nedlagt då. Så tänkte jag bara, ja, men då får det väl vara det. Varför var det nedlagt? Förstod du varför? Nej, det fanns väl inte tillräckliga bevis på att, enligt dem då. Och jag tycker inte man ska behöva ifrågasätta alltså polisen, för att det känns som att de borde ju ta det på allvar, tycker jag. Fick du den här känslan då att det här får du hot och det är lite grann vad du förtjänar för att du är med i Paradise Hotel? Mm. Att du ska stå ut med det? Är det den signalen som du har fått? Det känns som att folk har fått den och tro att det är det du förtjänar. Mm. Medan jag egentligen vet att det inte är det. Mm. Men ja, det känns som att gör du detta, då ska du få skit. Och det är så det är, och det förtjänar du, och det får du äta upp, för att du får räkna med att svenska folket har sina åsikter. Absolut. Men man kan faktiskt hålla dem inom normala ramar, tycker jag. Du, killarna där, de betedde sig också precis egentligen som du, eller? Ja. Och satt och skrövlade om hur många hundratals tjejer de hade legat med. Vad hände med dem? Ja, som sagt, alltså, alla killar kan väl inte ha fått jättebra respons genom programmet. Det har de inte. De har också fått äta upp en hel del. Men det har ju varit skillnad. Stor skillnad på att då en tjej från programmet sa att jag har legat med 50. Och så var det då en kille som bara, ja, men jag har nog legat med 300. Så bara, åh, kung! Liksom, till honom då. För att han var, ja, rutinerad där. Och hon var ju då smutsig för att hon hade legat med 50 personer. Och jag förstår inte. Pratade ni någonting med produktionsledningen och så om det här, att det kom så mycket såna här hot till dig och så? Jag har kontaktat TV3 och diskuterat det här med liksom, vem står bakom. För att jag kände att det var... Vem i produktionen som står bakom det? Ja, så om det finns något sätt kanske att man kan lägga ut på TV3s hemsida liksom att... Säg till att det inte är okej att göra så här, för att vi har inte så jättestor makt, känns det som i alla fall. Men det hände ingenting där. Och, du menar ni som var med, deltagarna? Exakt. Vi deltagare, även om vi skriver eller gör någonting, så bryr sig inte folket direkt på det sättet. Men har du fått massa positiv respons också på folk som har liksom försvarat dig när de har sett vad som händer? Absolut. Det har funnits jättemånga som har hjälpt mig också. Mm. Det har faktiskt varit lite äldre, så här, 20 plus ungefär. Mm. Som ändå... Vad har de skrivit då? Men de har skrivit att, men de har ett helt annat synsätt på det jag har gjort, och liksom de vet om att det här TV-programmet jag har varit med i, det är inte på liv och död, det är inte liksom ett verkligt liv, så att de förstår att mina handlingar inte är baserade på vem jag egentligen är. Alltså, så att de har ändå hjälpt mig väldigt mycket. Du sa till mig när vi satt och pratade där ute att du har lite ändrat dig som person efter de här hoten och de här haten. Backat lite eller lite mer försiktig. Hur kan du beskriva på vilket sätt? Nej, men förut så var jag en väldigt vad ska man, alltså jag ska väl säga att jag brydde mig inte alls alltså om någonting. Jag tänkte bara, nej, det här får bära eller brista. Jag tänkte faktiskt att jag skiter i vilket. Men nu så är jag väldigt, jag tänker väldigt mycket på vad jag lägger ut på sociala medier, vad jag skriver, liksom. Jag tänker mycket på vem det är som läser och tittar på mina inlägg och nästan anpassar mitt liv efter vad de vill se. Mm. Har det tagit slut nu eller har det upphört? Ja, det har försvunnit en hel del. Det kan ju hända nu när du sitter här att det börjar igen. Ja, och... Varför, jag tänker ändå varför du är med här. Jag tycker att det är jätteviktigt att folk förstår vad det är som händer där ute bakom alla datorer och liksom mobiltelefoner. Att det finns någon stackars människa som inte har den här styrkan som jag sitter och har just nu. Som kanske blir utsatt för näthat och mår jättedåligt. Mm. Det finns folk som tar sitt liv
på grund av såna här saker. Och det är fruktansvärt och det är absolut inte okej. Okay. Och jag vill få fram det. Jag klarar mig, absolut. Jag klarar mig. Men det får vara bra med hot på min familj också. Men ändå är det så att även om du ser ut som att du är ganska tuff så har det ändå tagit väldigt mycket klart, på dig. Klart, det har verkligen... Mm. Ja, det har det. Du sa att det är också hot mot din mamma, din familj och så vidare. Hur har de reagerat då? Min mamma, hon är väldigt aktiv. Mm. Hon har ju varit inne och försvarat mig hur många gånger som helst. På nätet? Ja. Mm. Och mina följare följer henne också. Mm. För att de vill ha koll liksom. Så hon har ju fått en hel del hot också på sin Instagram. Mm. Och då åsikter om mig. Och ja, hon har fått allt möjligt. Ångrar du att du var med i Paradise Hotel? Jag ångrar inte att jag var med, det gör jag inte. Men hade jag vetat vad det skulle medföra så kanske jag hade tänkt lite mer på mitt beteende. Vilket hade blivit jättetråkigt tv. Mm. Mm. Du, där ute så sitter det kanske några som antingen har skrivit till dig eller som håller på med näthat. Mm. Om du tittar in i kameran där, vad skulle du säga till dem? Jag skulle säga att jag önskar att alla kunde tänka efter en extra gång innan man kommenterar eller har hemska åsikter om en annan människa på grund av att det verkligen kan såra och beröra människor på fel sätt. Så att man kan plocka fram lite mer kärlek istället och vara lite härlig och glad. Mm. Det är väl det jag skulle vilja säga i så fall. Mm. Du, alldeles strax så ska jag intervjua också Robert Aschberg. Mm. Han har ett program som du också har medverkat i som går på TV3. Och ikväll klockan 9 så sänder man Trolljägarna. Och då har Robert Aschberg och hans team dragit fram trollen i ljuset. Och han blev väldigt förvånad när han upptäckte vilka det var som låg bakom hat och hot till Saga Skott. Så här bland annat lät det. Hej, jag heter Robert Aschberg och jag jobbar med ett program som heter Trolljägarna som går på TV3. Okej. Vi gör ett inslag om en deltagare i det här programmet Paradise Hotel. Hon heter Saga Skott. Okej. Och signaturen har skrivit följande och jag citerar. Saga, din lilla fitta, hur orkar du ens hålla på? Vad fan tänker du med att du inte fattar att du är så blåst? Oj. Det var stark tobak. Det är min yngsta son som har skrivit det där. Ja. Det låter inte bra om man sitter och skriver sådär. Nej. Det var väl det dömmaste jag har hört att han har gjort i så fall. Då får vi ta och snacka med rejält. Jag tänkte att det kan vara bra att veta. Absolut. Jag tycker det var bra att om du söker sånt och hittar sådana grejer så absolut ska jag ta det med honom. Absolut. Ja. Jättebra. Tack så bra. Ja, tack själv du.